Så bjør vi vel atterkommen til FSF-varspe, hesa fyr i samband vi satta omfær ui FO-daltene, og dessner tar leierdegn på 36 mot UIF, og sunnedegn så det åttalige TPS-sore røyen som teker mot Rennes UI, KUIP-streimor, 0-7 vester mot Skala, og så HP mot Vuchinje. Kvitt og svarst, tellus røyelig vel gesten i det. Clement Matras, velkommen. Takk for det. Clement, du hever lagt gagnar opp av hyllene, og du skriven. Hva gjør Clement da? Jo, jeg arbeider for meg selv, og som timpemauer har vi gjort nå i 15 år. Og ja, takk for meg og familien og så har det hukk. Det fulltidsstarv? Ja, det ganske mer enn det. Altså, som timpemauer Altså, tar det kommer til fotball, så kanskje fotball, timpe, som handverskere kanskje ikke tar mest ideelle, tror jeg at det er fysisk, og du kløver en slase med en person av den, og så kalt om man grunn av det, eller at presset av søster og trådene, så det er ikke ideelt, men ja, det er mer enn fulltid å starve, så det er ikke lenge, nekva du. Hvor ser vi fotball til det? Saknar du at Benta lyssnar gagni og fer ut grunn av det? Jo, nei, jeg saknar det ikke, så sier jeg det akkurat som mer. Ta jeg gavt, så var det tog at det var for nekt tog som får til det, og familie og arbeid, og det er hekk skjermen, og nei, jeg er glad for jeg gavt akkurat da. Sånn at det vil si, hei, fortsatt et år til at, så hei, hundre et mest av det til at, men det som det altså, jeg gavst vi en master ID, og det var funnet. Du har livet å spille fotball da? Ja, det var jeg klar over det. Du er forfalt en master, du har spalt opp 6 alt i liv, så at 4 kom og opp i 6 det første i 2008, og så 2005, 2011, og sånn selv 2014 enda da, men hvis vi begynner, vi tar opp i 2008, hva minnes du fra 2009? Nej, det var ett öle gott år. Det kanske bästa år köp 600 nägrant då. Alltså har vi vunnit bäge och det var öle stort lut. Gottli. Jag var nu öle nutcher då. Jag blev stjärna för en 2000 så det var det nästa år som är och har öle gott go men härifrån. 2005 Arden alltså det är 2008 så det är en shale fem men så skulle det ha läckt att vi vinner mästaren men 2005 så man nästan vant så vitt på 6 det la. Hur så upplevde det? Ja, nej, det var väl gott att få ganska att få det stitcher i mitten och det är så stor fel som 6 bro för det. Och nej, det är snö att det var väldigt spännande och är helt det som är mest det är att alltså så likt det kunde det truly bli mästare, ja. Och på ett eller annat tidspunkt var skala mästare först, så det var jämnt i grundavtalet. Och så skorade jag HAP med minst rätt, så var det här mästare. Och så till ändan så kom vi efter och vinna då. Så det var nog så speciellt då här och öjliga sutt. Och vinna det när grann uppgör mot det här och fortsätta en HAP? Ja, men det är alltid suveränt. Och så satt ni, så vinna det efter och i ettlevi i stor stöjle. Og så det 2014, har du bestemt at i åren at jeg får være sørste åren som fotballspiller, eller var det mesterheten som gjør det til at du helt var rett og gjevast da? Nei, altså, jeg har ikke bestemt noe hva som helst. Jeg var gjeven halvende år i 12, og til å være for meg. Jeg bygde min egen hus, at han arbeidste og sånne. Og Bakke kom så til, og han ringte til min og bjør meg. Jag kom efter. Och jag hugsa om stövna och ni tog så väl. Och först han tar man ser att en grej att vi var så ringa form att det var nästan latligt. Och men jag är helt och så jag glad för den chansen att komma efter och ända karriären ordentligt alltså. Och Vacke Dotti och jag var alla förra vimmer som man äldre spelare, inte en gammal spelare, men jag var tunker i första hand och han bär mig bara att jag hade tog ett tag och jag brukade för en kvöld och en vändning så fick jag till honom. Han visste som jag är, alltså, jag är inte några dåliga spelare och jag skulle nog komma för honom. Jag tänkte att jag skulle hasta så kom jag skär och sådana. Och jag hade han dött och sa jag väl. Så
öyla tacksam för det var. Det var så två man ser till fyra mästare heter Clement Oerst noterar över fyra två landstester och check väl börja vi med man måste se att det inte jag screenar till det är annars ska kosta så vitt spännande kan vara i två landstester men förklara du bara sen själv. Ja, nei, jeg kom inn på listener, så det var det, jeg har vært vi omkring å kreere listener, men jeg kom så inn mot Lichtenstein, det var en venning av Leva Kypros. Og vi vinner, ja, nå, jeg halte vi vinner 1-0 eller 2-1 her, eller, ja. Så her har jeg 100% vunnet i landslinjen, så det var nok så vel nok til vi. Men så kom vi på en skje og ble så oppkallet av retter til landslige för en annan för vi hade varit i 8 lagsåret och ta kom in att det mot Ryssland ta var det han för 0 så här för han 100% men ett vartlig glad för det här och men landslige var inte akkurat några som är stämma så där när jag vet det det var att göra gott för mig fela och ta vad det Du ärst när kunde ju när Mr. B6 det då spalt här att lära när du vill lyssna det du vill just när de tänkte om mamma säger att det ska vara några tacklingar som du får nu för du fel som när vandrar kanske kött just för så närmast är nästan hur jag säger men kvar Chambers and Carlage till B6 det fra jag vet inte ordligt annars så alltså tas är bi som onkel spela och jag alltid att jag har Jag ska geva några gatt till min fälla. Fälla är ju lärt mig att spela fotboll och så hade jag att jag av alltså jag vill nog inte att geva några gatt och jag vet inte, men damer väl att fälla är ju inte funnit på att spela några gamla fälla. Och så har jag haft tillbå och jag har stannat fram, men nej, det har alltid och det gånger jag så, det är inte alltid så särskilt gott, men det tar man vid oss. Da man kommer inn i FSF-arspen og sier til at man har heier tilbå og greier sånn fra, og så bare for vi så vet man godt at så vil man hekta over på. Er det noe som du kan fortelle noe om? Nei, jeg har jo sett at det er flere fel. Det er ofte ikke alltid ikke så vel som er at du kommer og lier i kjøp 60. Det er skal løse noe ved en. Og ta her, og det er veldig kjøpt og ringt, men det er jo omgang til å ta helt til arbeidsanskene på og få at det passer i atter. Det är ju sånt att man skejar såna grejer så tänkte jag att jag får plats att det då. Men det är alltid det är ju inte gott. Du angår det när vi. Nej, angår det. Det ska han säga så vant. Klämmer tar vi titta efter Notlums för och säger landslig till EM ända spel och huxande ta om då någon när vi har sett ta vid var det ju nästan allt någon här är det stor munra Ta du tar man unga som du spelar sen vi senast som tar i första kanske och så tar som du upplevde själv som ung spelare. Ja, men det är helt säkert alltså. Det är blivit näckmare professionell och där unga vill jag det näckmare än vad vi är. Så inte, jag ska inte snacka vi alla, men jag med var det. Jo, jag vill det att komma lite där jag var yngre och blev jökna, men som nu är alltså det är helt fantastiskt att det är god form och Och vänja till eka för att få synd ja kroppstyrke och som kanske ofta manglar till en ung spelare jag kommer jag och så IT till stora månader och vi såg ju det snälla slutna landslin alltså det är spalt i 15 det var touch 0 0 0 tap alltså så men du ska det ju inte med där det att det var slå av fyra lugga väl tack så stolt att jag snabbt blev två siffra ja men det är Lars Nick out time fair nu vi då vi Vi har gjort annorlunda och spalt NM och allt det där. Men det är helt säkert att det är stöd i fotbollen för att de är hacka. Nej. Tror du att du känner för dina tacklingar och för att du mata att leja lio på och vara sin defensiva medvattlare? Och ändå har alltid med att säga att ungdomar inte har haft honom i världen. Men vad är det för att du faktiskt är snöver i alla uppbörjar? Jag skiftar ju till när du är nästan hos att börja kvar blivit hej av den jag. Ja. Ja, nei, det vet jeg ikke. Det er kanskje ikke alltid lige til noe inn, men jo, i smadrønnen er toppskorer delt ned og skorer nok noe valg. Men det var nok skjøtt, altså. Jeg har spalt så å si alle stedene i yngre delten, altså. Vongbakker som jeg har spalt ofte å ta før,
och en förstoppare till det plats som ganska är blind till där man får flätta över ja och så mig väl har vi spalt nej och ja ja tänkte vi det för mig väl tävla tävla nog mot bästa plats till allt. Men så lever jag mest lite rest med prosperskytte. Det är ju gäng. Du får nog inte toppkarter för det länge och älveringarna alltid och älveringarna. Men hur så blir man så knappt prosperskytte? Ja, men det var ägstnä en arbet. Jag tog av mig utan att jag hade en aska med vänner då. Han spurte så om vår taktik från om kvarskjutsraff. Og så ansvarer jeg, og så sier han at glemmer du det ikke bare kvært, du helt til. Så sier jeg, jeg skal se oss av. Hvis jeg slipper bestemme, så skal jeg ikke se oss. Og det gikk vel, det er alt hjemme. Skår jeg nok snakke straffer, men sånn. Så kikk jeg en uker, og så miste jeg det. Så fikk jeg bedre skytter. Då är man spridd med ett år ungefär halt vi satt ungefär och tas som där alltså snurrar om tippinge ner 4-6 så där som det granna uppger mot det hoppet lämmes kapitel där för det. Nej men det var det just när som var tals man glädde mest till att spela. Det är en stark av hela. Det har också nu har Björn se alltså det är två fel och lite så ju så jag på inte och vänja av samma vattle och ja. Det må være betydende ikke at jeg vil at det er bedre at de ligger. Så tar det snill, det har alltid vært noe helser i detalje. Og vi da har alltid eisen, sånn jeg kom til, har vi alltid sa noen hakt til at vi tar å ligge om henne. Men jeg sa det brøytest, altså, har vi jo kanskje haft en ny tur nå i sørenste årene, og her er det jo ikke godt sjokk. Men du er oppvaksen når du er her og har på vann alltid på 60? Ja, faktisk. Det gjør jeg ikke, ja. Og det er alltid vi da finner ikke forbrøtt oss inn til. Er det noe særlig grann oppgjør som stinker på seg jordet? Altså, jeg husker, du er slutt med landet vi hit at du vinner 6-0. Altså, er det en sånn grann oppgjør at det er ganske mest reit i 5? Eller, hvordan gjør du det av sånn? Jeg vet ikke om man kan velge på seg jordet, altså. Men sånn til 6-0, det er nekva vinner grann. Jeg vet ikke ordentlig, nei, altså, jeg halte ikke jeg skal velge nærmere på sju til alt. Alle sikrer er sånn, men hit, det er rønne gløyme, altså. Tepne og jannleger og sånne, det er. Men absolutt er grannoppsjørende nærmere, helt særlig. Vi får nu göra och nu vart det så snygg att se om satta omfär och den första dessen han var nämligen lejer där han var mellan B36 som än inte har vunnit och så UF och jag kan huxa mig att sporte ut för någon snack hit att B36 för då är det nej. Jo, jeg må si akkurat mer at det er ikke vært fornøyd til det ikke vært, men jeg er rønner at det er ikke tatt i det for, ja. Og kan ta mat utan du säger? Jo, jag hållde att det är slett sjukt. Alltså vi skulle få lätta för några mål i jogging sånt. Du kan extra med skor alltså TT är sånt det skott men jag alltid spelar go on fotboll. Vi har ett gott liv för så vet jag. Gott nog även några skäger nu men i tema förvänta. Inte låta fyra vänta. Det vet. Och vart lägger den mot UF? Ja, det är det. Kan det vara då? 2-0. 2-0 til B6-7 mot Rujef, ja, så kunne Jakob Borg og resten av B6-7 glede seg til sundedegn, så får vi til 8-lige. TP Sorøy Røyn, jeg vant til å passe vel inn her. Tar spillet mot NSOI og Heimavetle. Hva sier du til det? Ja, det råkner vi en svær. Det er en jaundest råkner vi. Hva skal man fære her? Jo, vi råkner vi at kanskje Sorøy kan fære at knekket dem. Det er råkner vi. Du har haft några herrar dyster du i Sorgiden när du är snö? Ja, det är VP har ju väldigt gott liv. Det är som bara VP kan berätta. Ta var det alltid ringt att komma till Vaxa-spelen. Och ta var nekvare svärdyster. Och är du överbetlad? Är du bildsen av att detta Sorgiden nu som har lagt samman när vi inte går börja? Man säger att det inte är överraskare, ja. Att det kommer bli så mycket nek bättre än vad det var för oss. Det är... Jo, det finns några spelare att säga, men är positiv överraskare, ja, det är ju.
Og hvis vi så tar NSOI, det fylla rundt i år, og senest har gjort det så under FM, men man snakker om at han mangler den her, Atcher eller omkring av oss som ordet kan slå utjøkningen. Er det sånn sant, tror du? Ja, men det er det. Det er viser, altså, forstående, altså, at det har vært, det blir helt overvast, og kanskje drakkene til å møte ham stor linn, men men tar har vinnat en neck mot Hinlin under mas, min ja. Så jo absolut jag vet själv om där finns han här att här att träta han vinner en stykte som ska till nej jag tycker inte. Ja alltså en så som kanske inte hever akkurat nog ut toy och kvar typ att utsluta sen. Ja jag vet inte att solen kan förra stävet med natt nog kanske. Ja, en tatt han 1-0-7 for oss, ja. Hva i Ebbestreimer til å ha haft Michael Thomasen som venner da, med landa, Eisne, Hinaskam som snedde hinne minna? Hva sier du til det? Nei, men her har vi hva vi vel bedre li til å si. Og jeg vant til Eisne hva vi for at vi redde meg selv. Altså, før tog inn verdt alt i trobult til hva vi mot Ebbestreimer, det vet jeg. Men jag räknar med att det här har så mycket gott liv nu och det här är så väl organiserat i det här. Michael Kordheim till allt. 2-0. 2-0. Ja, 2-0 till KU i moder Ebbestreime. Så är det 0-20 väster mot Skala. En uppflyttare mot en av liv som inte körde vid styrkna än. Ja, nej. Här räknar vi att det här är väldigt jämnt. Och det här är 0-0 räknar vi. Skala för 20 mål. Det här räknar vi. Nej, det var inte att du kör. Nej. Nei, og 0-0 med 0-20 Vester og Skala. Og så er det den sørste dysteren her, HP mot Vuchinge. Ja, ja jeg råkner mye Vuchinge før jeg sier at altså, tar dere, men hinvinn, altså, jeg sørte HP mot 60, altså, før jeg la ikke vår der ut av dysteren, og så satt noen ikke som hemskifter og spalte VL, og så hadde jeg sin trobel kanskje, men hadde vært en spennende, øyelig spennende dyster, så hvis jeg skal si, så råkner vi at Vuchinge før jeg sier at vi är mer än normalt, eller hur är det? Ja, det är vi mer än normalt. 2-1, kanske. Ja, hade varit så tippande klämmet matras som alltså hur är det gester här i FSF-arspen och i det sambandet satt omfärd och till alltså på 60 i UF som spelar lejaren och sådana där en tip i FSSOR och Röjn tycker mot NSOI KAI tycker mot Ebbestreime Norsjö Väster mot Skala och så HP mot Vuchinge. Klämmet, en sista tack för att du vill vara vid här i FSF-arspen. Ja, så tack. Och då vet vi att det ja så är det nog i någon center service hemmabana till vidfärda nämligen vi och Sejan Landslin till EM att spela i Kroatia och ja vi inte dem som det går ett ni vet du. Absolut ja. Tack för jocken.